För de flesta så börjar det som något som man gör i smyg bakom ett skjul i tonåren. Det blir en vana och sen är man fast. Rökning är ett svårt beroende att ta sig ur. Om man väl fallit dit så är det svårt att släppa taget. Så vad händer i kroppen när man röker? Jag heter Hans Gilliam och jag är professor vid Karolinska institutet. Och det är framförallt halsblåset som är det avgörande. Och i och med att man drar ner röken i lungorna så blir det ju en direktkontakt med det cirkulerande blodet. Och därmed så distribueras ju upp till 4,500 olika ämnen. Av varav väldigt många är giftiga. Snabbt når de kroppen i övrigt. Gifterna som man får i sig genom halsblåset börjar sakta men säkert nöta på kroppen. Det första man känner när man röker är nikotinets verkan som stimulerar mottagarreceptorer i hjärnan och gör att man mår bra. Och det är just den känslan av välbefinnande som kroppen skriker efter när man känner suget. Men det är inte bara nikotinet som är beroendeframkallande som man lätt kan tro. Även ritualen kring rökningen är viktig för att skapa ett beroende. Att ta upp cigarettpaketet, att öppna det, att knacka fram den första cigaretten och så vidare. Och framförallt naturligtvis att tända den och dra det där första blåset och känna hur det skrapar i halsen och så. Ja, forskarna menar att även de här sensationerna som inte har något kemiskt, så att säga, man har inte tillfört någonting då till kroppen, att redan de har någon slags neurologisk kemisk process i hjärnan som tillsammans med det här rent fysiologiska nikotinberoendet som ju är väl studerat nu och alla menar att det finns. Fördelarna med att sluta röka är många. Hans listar tre. Du ökar dina chanser till ett långt och friskt liv. Du kastar inte bort dina pengar. Och du visar omtanke mot dina närmaste. Så om man nu har rökt i flera år, hur ska man då göra för att sluta? Både vanan att röka till kaffet eller efter maten, plus det rent fysiska beroendet, är svårt att göra sig kvitt. Jag heter Charlotte Jansson och är tobaksavvänjare. Motivationen är ju att den finns där. Och tänka i de termerna, vad är det jag vill få ut av det här? Vad är det jag vill kanske vinna eller få som jag inte har idag? Respektive vad är det jag vill bli av med? Kanske tycker att man luktar lite ofräscht, smakar illa i mun och så vidare. Att det kan bli skönt att bli av med. Men tänka i positiva termer tror jag är jätteviktigt. Att det här kommer jag fixa. Det är andra som har slutat. Varför skulle inte jag fixa det här? När man hittat motivationen gäller att bryta sina vanor. Röker man till kaffet så kanske man ska gå över till te istället. Ett annat tips är att byta cigarettmärke under en tid så att det smakar annorlunda. När det gått några veckor så gäller det att bryta med cigaretterna. Och skulle man få ett återfall så är det inte hela världen. Att blir det så att man tar en cigarett så det kanske ingår i resan. Att inte se sig som att nej, nu har det skit i sig, nu är det ingen idé att jag fortsätter kämpa och ger upp och så faller man tillbaka fullt ut i sin rökning. Utan men ta det som en lärdom. Se, vad lärde jag mig utav det här? Okej, det blev en. Men jag kanske har rökt i 20-30 år. Så det vore kanske inte konstigt att det blir ett bakslag, som vi säger. Där man faller för stunden. Men sen tänka igenom det och ta nya tag. Desto fler stopp man har bakom sig, desto större chans har man att lyckas. Och det säger ju att det går med lite jäkla anamma. Det finns många fördelar med att sluta röka, men det som många oroar sig för när de slutar är att de ska gå upp i vikt. Charlottes tips är att man ska vara noggrann med mat och motion. Det kan hjälpa till när man slutar röka. Vanligt klassiskt 3 mål om dagen med mat. Och mellanmål är viktigt. Vi vet att man kan få sug och blodsocker kan vara lite svajigt efter ett rökstopp. Och då är det viktigt att man minimera risken för att hamna ett blodsockerdimp, som vi säger. Och då lägga till mellanmål från frukt eller moroten eller en smörgås till kaffet. Det är Charlottes tips för att hålla suget borta. Dricka mycket vatten, dämpa suget och håller balansen i kroppen rent kemiskt.
äta regelbundet, äta någonting var tredje timme för att hålla upp blodsockret som kan dimpa. Och sen motionen, och det har delvis med att vi alla mår vi bra att motionera, men också att man kan se att det blir en ökad stress i kroppen. Och vi vet att fysisk aktivitet kan minska stressen. Skulle det inte gå så finns det hjälp att ta till. Är man en riktigt inbiten nikotinist så finns det nikotinläkemedel att ta till. Och skulle inte det fungera så finns det även receptbelagda alternativ som ens läkare kan hjälpa en med. Det finns ju ett flertal olika läkemedel idag som man kan få stöd av. Och framförallt för de som kanske har testat flera gånger tidigare sluta och kör fast på att de har abstinens och jobbigt att hålla sig i schack så att säga. Då är det mycket väl tänkbart att använda nikotinläkemedel eller receptbelagda mediciner som finns. Välj då någonting som är mindre smutsigt än cigaretten som nikotinleverant. Och då menar jag att då är det tuggummi eller plåster eller de här läkemedelsformerna av nikotin, alltså tillförsel av rent nikotin som ska användas.